Jag heter Anna-Lena Axelsson och jag jobbar på SLU i Umeå med ett projekt som heter Skogsdatalabbet. Vi är en samverkansmiljö som bygger på den verksamhet som görs vid SLU när det gäller forskning och miljöanalys. Vi har en hel del data som vi tillgängliggör. Vi har en hel del verktyg som man kan samla in data med. Och vi har även mycket kompetens om hur man kan använda de här olika typerna av data. Vi tillgängliggör data för hela Sverige och även för väldigt detaljerade data för enskilda träd. Så det är både stort och smått. Tanken här är ju att det här är dit man kan komma och sitta och jobba med data eller med olika typer av verktyg. Och ibland har ni företag och organisationer på besök. Vad är det för någonting? Ja, vi försöker vara en mötesplats. Vi kallar oss en kreativ mötesplats. Vi försöker få nya idéer och nya användningar av data. Och idag så hade vi Holmenskog här och Länsstyrelsen Västerbotten. Och Holmenskog var speciellt intresserad av fjärranalys. Och på eftermiddagen så hade vi ett möte också där vi diskuterade en möjlig framtidsanalys med naturvårdsinriktning tillsammans med Länsstyrelsen. Vi har öppna data, vi har SLU skogskarta och de här datasätten nationellt. Sen finns det små datasätt, väldigt detaljerade datasätt av det här som Jonas har visat nu. Men det finns en del demodatasätt. Vad ligger mest på agendan för det här labbet? Det handlar om att jobba med olika typer av aktiviteter där vi visar på vad data kan användas till. Vi ska lägga ut en del datasätt och vi ska skapa då möten via seminarier, webbinarier, och så ska vi också ha några case där vi gör lite mer omfattande arbeten tillsammans med olika externa parter. Mm. Vad kan det vara för case eller vad handlar det om, tror du? En del saker handlar om att vi ger data till ett företag som behöver det. Till exempel Katam som har använt laserskanningsdata för att bygga en ny applikation där man med hjälp av mobiltelefon ska kunna inventera skog. Och då har vi bara gett dem en del av det forskningsdata vi har. Och ett annat exempel är ju att vi försöker driva den här, göra nya framtidsinriktade analyser med hjälp av den här framtidsplattformen Heureka som vi förvaltar då inom SLU. Ni på SLU har hållit på med skog och skogsdata ganska länge, redan innan labbet fanns. Vad gör SLU inom skogsdata? Vi har ju en etablerad miljö sedan väldigt lång tid. Riksskogstaxeringen startade redan 1923. Och sedan 40-talet så har man haft system där man jobbar med analys av de här typen av data. Så att vi har en väldigt lång tradition både när det gäller att samla in data och använda det för olika typer av analyser. Så att den här satsningen passar ganska bra in och är ett sätt för oss att skapa en samverkansplattform för det vi redan gör i stor utsträckning. Men det är en möjlighet att jobba mer aktivt utåt mot samhället.